Ja, Måns Karlsson, välkomna till Åtvidaberg. Tack så mycket. Du har spelat hela ditt liv i Öster. Varför väljer du att lämna dem? Ja, så gott som jag började med i Växjö Norra, men hela min elit har jag gjort just det. Det var ett tufft val att lämna Öster och Växjö. Men jag känner väl att jag måste, men jag känner att det är ett bra val att ta det här klivet och fortsätta utvecklas som spelare och människa. Varför fall valet på OFF? Jag har fått en bra uppfattning om Peter och pratat med lite andra spelare och ledare och annat folk som har bara sagt bra saker mot Åtvidaberg och verkar vara en familjär. Om du skulle beskriva dig själv som fotbollsspelare, vad skulle du säga då? Snabb, aggressiv mittback som gillar att kliva upp i rygg och ta med bollen på annat. Vad vet du om föreningen som du ska spela för? Jag vet väl inte supermycket. Jag vet att det är en klassisk förening som har hade stora framgångar. Ja, Fedström och så vidare. Jag spelar i Europa. Mer än så vet jag inte. Dina mål då? Kortsiktiga och långsiktiga här i Åtvidaberg? Det är ju som att vi gör en bättre tabellplacering än förra året och fortsätta utvecklas. Okej, tack och välkomna. Tack.